du på fritiden då? Tar du hand om dig? Om jag tar hand om mig? Hur menar du då? Nej, men vi pratade ju sist lite grann om dina ovanor. Nej, det är bra. Mm. Ja, alltså jag dricker ju på kvällarna någonting, glas vin kanske eller någon grogg eller något för att kunna sova bättre. Och ibland på dagarna, men inte varje dag. Och inte på måndagar för det är för jävla sunkigt. Men vad fan gör du? Du får inte ligga här. Hur mycket har du druckit, va? Jag har inte druckit någonting. Jag ligger för fan och solar. För helvete, det är ju mulet.